Välkomna ska ni vara till andra delen hos oss på Education for Future och den här intervjun med Dr. Annika Dahlqvist. I den andra del så går vi lite mer in på vad man inte bör äta och hur man kan nå ut till folk med dessa kunskaper och vetskaper. Och för när det gäller kost, hälsa och näring så är det ju faktiskt minst lika viktigt vad du inte stoppar i dig som vad du faktiskt stoppar i dig. Så därför bör vi prata lite om vad man inte bör äta. Och är det några livsmedel som du anser att man verkligen bör undvika ifall man vill hålla sig frisk och kry långt upp i år? Jo, det är ju det här med alla industrikemikalierna då, som inte är tillräckligt vetenskapligt utprovade. Därför att det är ju livsmedelsindustrin som marknadsför de här och säljer de här. Och de har ju inget intresse av att vetenskapligt utvärdera. Och det är konserveringsmedel, det är smakämnen, det är doftämnen och det är färgämnen till exempel. Och ja. De vill ju använda de här för att göra det tilltalande och smakligt för att vi ska köpa deras produkter. Men jag tycker att eftersom det inte är tillräckligt utprovat i detalj så ska vi försöka att undvika det så långt det går. Inte helt totalt förbjudet alltihopa, men vi ska försöka minimera konsumtionen av de här emulgeringsmedlen, E-numren. Emulgeringsmedel är också ett... Och aromämnen tänker jag på. Det finns flera. Ja, smakämnen, aromämnen. Ja, som man brukar säga, ju färre du har på en sån här innehållsförteckning av de här, desto bättre. Helst ska du inte ha några alls. Nej, egentligen. Precis. Vi ska inte behöva några innehållsförteckningar egentligen, för det räcker så fullkomligt bra med de möjligheter man har med ren och ursprunglig föda. Och sen ska vi försöka undvika alla gifterna. Giftiga kemikalier som de har besprutat med och tillsatt för att, som konserveringsmedel och som växtbekämpning till exempel. Ja, så det finns ju väldigt mycket och vi har ingen möjlighet att utvärdera alla de här. Så därför är det bättre att låta bli dem. För att vi behöver dem inte. Ja. De kan vara potentiellt skadliga. Ja, vi visste om det. Och förutom alla de här industrikemikalierna och konserveringsmedlen och aromämnen och allt vad det är, så har vi ju mycket av de här sötsakerna och alla de här sötade dryckerna, energidrycker. Mm. Ja, vi har, vad är det? Förutom kaffe var ju Red Bull, vi har Monster och allt vad de nu heter. Alkohol, alltiga drycker, alkoholäsker. Ja, det är så mycket som man inte bör äta av det som är på hyllan. Det mesta bör man inte ens röra egentligen. Enligt mig. Och vi bör åter rehabilitera vattnet. Ja. Som dryck. Att vi ska kunna dricka vatten istället för att dricka sockerdrycker. Ja, det är ett väldigt modernt fenomen. Och jag bodde i Amerika i nästan 6 års tid. Och där var det nästan norm att bara dricka en sötad dryck till varje måltid. Det var helt galet. Ja, och det är ju, sockret är sannolikt det farligaste som finns utav våra stora näringsämnen. Ja. För att våra kroppar har inte förmågan att ta hand om sockret. Mm. Det lagras upp i levern som fett. Ja. Det blir mättade fetter utav det och det lagras in i levern och försämrar leverns funktion. Ja. Den klarar inte av att levern är ju kroppens reningsorgan och bearbetningsorgan utav maten vi äter. Så det är ju jätteviktigt och det förstörs utav sockret framförallt. Jag läste en bok om just det här saker, om det var Gary Tobbs som skrev den. Jag kanske läste den. Den här är några år gammal nu, men socker påverkar alla delar av kroppen faktiskt. Mm. Det är helt galet. Mm. Det är mycket skadligare än vad folk faktiskt tror. Och dessutom starkt beroendeframkallande. Mm. Och vi tycker att det är gott. Men det fanns inte... Socker fanns knappast i vår ursprungliga föda. Ja. Utan det var om man fick tag i... Ja, frukter naturligtvis. Ja. Men om man fick tag i någon honung. Mm. Annars fanns det ju inget socker. Så att våra kroppar är ju inte framavlade på socker. Utan det är giftigt för oss. Ja,
Det vita giftet. Ja, precis. Och så är det väldigt svårt att motstås. Det är ju samma med veteprodukter och stärkelseprodukter. Ja. Potatismjöl och vanligt vetemjöl. Bröd är ibland det svåraste att motstå. Jag tycker det är svårare än socker. Ja, det är många som tycker att brödet är det allra svåraste. Ja. För sockret kan man ju nästan vänja sig av med utan vidare. Mm. Men många längtar efter bröd. Ja, det är svårt när det är en sån kulturellt integrerad del också. I både svensk och i, vad ska man säga, all västerländsk husmanskost egentligen. Mm. Att motstå. Och då brukar jag säga så här att ät någon liten bit utav en tunn hård rågbrödskiva. Ja. Och lägg på ordentligt med smör på. Och och lite ost eller annat pålägg. Så får du ju både fett och protein och bara lite kolhydrater. Ja. För om man säger en hårdbrödskiva, den innehåller kanske 7 gram kolhydrater. Och tar man då bara en liten bit av det så är det bara 1 eller 2 gram kolhydrater. Och det är ju inte så gräsligt mycket. Nej. Man tänker att dietisterna ger råd om att vi ska äta flera 100 gram kolhydrater per dag. Så kan man ju kanske unna sig lite grann bröd. Men man ska ju definitivt inte vara snål med smöret. Nej. Jag minns ju säkert alla den här Socialstyrelsens gamla reklam från 70-talet. Ät 5-6 skivor bröd om dagen. Nej, 6-8. Ja, 6-8. Så många var. Ja. Ja. Och det blev ju därefter också, kan man säga, resultatet. Ja, det var ju det som startade. Ja, Hela metabola epidemin i Sverige åtminstone. Och är det inte så att en LCHF liknande kosthållning kan minska mycket av det här suget för både veteprodukter men framförallt socker? Mm. Är det inte så? Ja, och sockret det som sagt var, det känner vi oss sugna på när vi är vana att äta det. Ja. Men det går alldeles utmärkt att vänja sig av med. Och det finns ju till och med de som har sjukdomen sockerberoende. Som ju bara är tvungna att avstå från sockret helt och hållet. Ja. För äter de lite socker så då startar de beroendet igen. Ja. Och det är ju som alkoholism eller något annat. Rökning också. En rökare som har slutat röka och sen tar han ett bloss och tycker att det är bara feströka. Och då startar han igen det där beroendet, att suget efter att röka. Och samma sak med alkohol. Dricker man ett glas och då startar man ju suget igen. Och det är bara benhårt. 100% avstå. Ja. Som du blir beroende av. Ja. En annan sån här sak jag tänker på som inte jag anser vara nödvändiga att äta. Men många verkar tycka det är nödvändigt. Det är sån här så kallad supermat. Superfoods. Jag anser personligen att de ofta är lite av bedrägerier. Det är överprissatta livsmedel importerade från jordens alla hörn som man egentligen inte behöver. Anser du det vara ungefär samma sak? Eller är det är knappt jag vet vad superfoods är för någonting. Kan du förklara vad det är? Ja, det är någon sån här modern trend tydligen. Jag vet själv bara lite vad det är. Men det ska vara acai-bär och vad är det mer? Det är mungbär och mungbönor från avlägsna hörn av jorden som ska Jag tror ju inte att vi behöver någonting som har transporterats över halva eller hela jordklotet. Utan om man ser till bär till exempel, så tror jag att lingon och blåbär som finns i våra egna skogar, att det är nog så bra. Superbär. Vi behöver inga, och det är liksom enbart kommersiella intressen från industrier som vill att vi ska äta deras sydländska mat. Överhuvudtaget tycker jag att vi ska försöka hitta mat som är producerat i Norden. Ja, precis. Så närproducerat som möjligt. Ja, så närproducerat. Om man tar animalieindustrin till exempel, så ska vi produceras så nära att vi kan kontrollera att det är bra gjort. Att de får rätt mat och att de får en bra behandling på sina egna villkor.
Ja, jag ser det själv som att det här så kallade supermaten är väldigt skicklig marknadsföring, men det finns inte så mycket näring i de här egentligen när de sen testar dem heller. Så att skulle vilja säga till våra tittare och lyssnare här, tro inte på så mycket av det som kallas för super någonting. Supermysli, superbröd och superpasta och allt vad det nu är. Det är marknadsföringsknep. Bara trams. Ja. Jag använder väldigt ofta i de här sammanhanget ordet trams. För det finns så mycket trams. Ja. Som är kommersiella intressen i grunden. Ja. Etablissemanget beskyller ju oss för att göra det här för pengar. Mm. Men ja, det finns precis. Det finns inga pengar i LCHF. Nej. Att propagera för ursprunglig naturlig mat, det är ju inga pengar. Nej. Utan det är ju enbart ideellt intresse från vår sida att vi propagerar det här. Ja, precis. Och på tal om riktig mat. Många hälso- och kostexperter har ju sagt de senaste decennierna att du bör äta mycket frukt och grönt. Helst 5 om dagen och allra helst 10, upp mot 10 om dagen. Mm. Men jag har ju läst lite andra böcker och artiklar där som säger att du bör ta dem i väldig måtta. Mm. Speciellt man... Ja, med tanke på bekämpningsmedel. Bekämpningsmedel och socker. Ja. Ja, och även i grönsakerna finns ju mycket bekämpningsmedel. Mm. En ko som har betat på ängen och inte fått i sig någon gifter alls, det är ju så giftfritt det går att få. Men grönsaker är ju ofta väldigt mycket besprutade. Ja, det är väldigt resurskrävande också faktiskt. Det kräver ju betydligt mer vatten. Ja. Än folk tror. Ja. Så att, och jag är ju inte emot grönsaker totalt, utan jag tycker man kan äta, men man kan äta lite som man vill. Och tycker man, tror man att man får i sig för lite C-vitamin, så kan man ju ta lite tillskott av det. Så har man fullständigt näringsmässigt. Ja. Ja. Exakt. Och mycket av jordarna idag är ju urlakade på mineraler. Ja. Så att det finns inte så mycket att ta till sig från grönsaker oftast. Och det är svårabsorberade vitaminer, ska man veta. Mm. Särskilt i avsaknad av fett. Mättat fett. Ja. Så att ta gärna frukt och grönt lite ibland, men ät inte för mycket av det, för då får du inte plats för den riktiga maten sen, den som är mer näringstät, brukar jag säga. Mm. Och så finns det ju former som är bättre än andra, sådana här fermenterade och syrade är ju lite bättre, anser jag, än vanliga. Just för att mycket av de här skadliga ämnena i grönsakerna, det finns så kallade antinutrienter också som hämnar ditt näringsupptag. Mycket av dem dödas ju i fermenteringsprocess. Mm. Men så finns det ju också något. Det här är något som jag är lite fascinerad över. Och det är alla de här artiklarna och notiserna om att lite kaffe och koffein är nyttigt för det. Och en sån som anser att det inte är särskilt nyttigt och är betydligt farligare än man tror. Vad anser du om koffein? Är det något man bör undvika? Ja, jag tror att det är ganska neutralt. Mm. Det finns ju många studier som har visat att det är bra, och det finns andra studier som har visat att det inte är bra. Ja. Så att jag tror att tar man en eller två eller tre koppar kaffe per dag, så är det inte skadligt för hälsan. Men dricker man väldigt mycket kaffe med koffein i, så tror jag inte att det är bra. Och vi vet inte riktigt hur mycket skadeeffekter det har, men det är onödigt. Ja, jag själv... Man dricker mycket vatten istället. Precis, jag slutade ju själv dricka kaffe för ett halvår sedan och upplevde otroliga förbättringar. Mm. Framförallt mitt mentala tillstånd. Ja. Så jag kanske är lite känslig också. Jag drack inte mycket, det var bara 1-2 koppar om dagen. Men när jag slutade, då fick jag sån energi efter att abstinensen hade gått över. Att då vill jag inte gå tillbaka längre, faktiskt. Nej. Det är intressant. Sa du? Ja, det är intressant. Ja, precis. Och det är inte helt lätt att sluta heller, liksom med socker. Det är väldigt beroendeframkallande. Mm. Men man bör kanske trappa ner det i steg och så här istället, om man tror att man inte klarar av det. Fast jag tror att socker kan man sluta med så fort man någonsin vill. Ja. För att man har ju, i kroppen så är det inte någon nödvändig effekt av sockret, utan det är ju kolhydraterna i stärkelsen i så fall som
som kroppen förbränner. Mm. Sockret, man får inga abstinenser av socker, av att inte äta socker. Utan det är ju när man slutar med stärkelsen i så fall som man kan få det. Ja, det var något vi kanske inte nämnde tidigare, men det finns ju vissa grönsaker, det är rödbetor, tänker jag på, och sånt som växer under jord, potatis, och det är sånt man bör äta mindre av, för att det är mycket stärkelse, mycket socker. Det är mycket stärkelse i det, ja. Ja. Det finns ju andra, det finns ju exempel rättika, och det finns andra rotgrönsaker som inte innehåller mycket kolhydrater. Så ja. Så ska man ju titta i en näringstabell för att se om den innehåller mycket kolhydrater. Ja. Kålrot till exempel innehåller ju bara en tredjedel eller en fjärdedel så mycket som potatis. Ja. Så att det kommer ju ner på rimliga mängder. Ja, och det är dessutom något som har funnits i vår kost längre än de flesta andra grönsaker. Ja. Jag tänker på broccoli och brysselkål. Det är ganska nya faktiskt egentligen i jämförelse med kålrot. Det är alls mycket kolhydrater i dem. Ja. Om man tar bara för 100 eller 200 år sedan så fanns ju inte potatis. Mm. Utan då åt de ju rovor och kolrot. Och det innehöll ju bara väldigt liten procent mot potatis. Ja. Så att har ju, i och med den nya moderna kosten så har ju potatisen gjort att vi har fått i oss väldigt mycket mera stärkelse. Ja, det finns ju väldigt mycket idag. Potatismjöl, potatischips. Mm. Redningar och mycket annat, så det blir också sådana här svårt att undvika glutenfria produkter, tänker jag framförallt på, där man ersätter alltså vetemjölet och då gluten med just stärkelse från potatis. Ja, potatis och ris och majs. Ja. Det är ju de stora stärkelseprodukterna. Ja, det är sant. De också. Och på tal om vad man inte bör äta. Det här med fasta, det är en urgammal praxis som just kommit på tapeten under senare år. Och i synnerhet i takt med att LCHF har blivit populärare. Så därför skulle jag vilja fråga, vad anser du om just den här klassiska vattenfastan? Så det vill säga både intermittent och långtidsfasta. Det jag tror att vi behöver, det är ju vatten och salt. Mm. För saltet kan vi inte tillverka själva, utan det behöver vi hela tiden tillföra. För det försvinner ur kroppen genom svett och genom urin och måste ersättas. Så att jag tror i så fall att om man ska fasta länge så är det både vatten och salt man behöver. Men i övrigt så klarar man sig ganska länge. Ja, en vanlig person skulle ju klara sig en månad ungefär. Ja. Då. Det vill säga om man har, som man har 15-16% kroppsfett. Mm. Du klarar det lätt en månad på ditt kroppsfett. Ja. Om det nu skulle behövas. Men sen är det ju olika åsikter om hur nyttigt det är då. Ja, exakt. Ja. Det som händer i kroppen när man fastar, det är ju att levern får ju möjlighet att rensa bort det den inte ska ha i sig. Så att det kan ju vara en återupplivning av leverns funktion. Alltså. Ja. Och hela kroppen också. Man tror ju att varenda cell kan rena sig från om man fastar. Så att det är väl inte tillräckligt utforskat alltihopa det där med fastan. Men man kan ju alltifrån fasta vissa delar av dygnet. 16-8 eller ännu mindre. En del äter ju bara en gång om dagen. Ja. Och fastar i 23 timmar då. Ja. Och tycker att det går alldeles utmärkt. Och så sen kan man ta vissa dagar i veckan. Eller också kan man ta längre. Veckovis eller flera veckor i taget. Man får prova sig fram och det är ofarligt att prova. Huvudsaken är att man får i sig vatten och salt. Ja, precis. Och jag är i den där kategorin som brukar äta en gång om dagen. Och det är något jag började med för 7-8 månader sedan. Men det var just i samband med LCHF upptäckte att jag kunde stå mig längre och längre utan mat. Mm. Och det är kanske en ytterligare bra anledning till att rekommendera den här kosthållningen. Mm. Och du behöver inte äta så ofta. Nej. Om du äter näringstät mat. Ja. Alltså dietisterna, de rekommenderar att man ska äta minst 6 gånger om dagen. De tror att det är så bra att sprida ut matintaget. Det är knappt man får sova sin nattsömn utan att de tycker att man ska ställa väckan och vakna och äta.
Och det är ju för att de, i och med att de förespråkar så mycket kolhydrater som höjer blodsockret och därmed insulinet, så tycker de att man ska äta liksom hela tiden. Men det gör ju att man sätter levern igång att arbeta med att metabolisera, att bryta ner maten hela tiden och får inte tillfälle att rena sig själv. Ja. Och det blir mycket... är det ju, har man ju jobb då hela tiden med att laga maten och äta och ta undan efter maten. Så man, tid som man annars kan få över till att göra andra intressanta saker eller nyttiga saker. Ja, exakt. Det här är den största fördelen jag upplevt sen jag började först med att äta först bara 2 gånger om dagen, men sen 1 gång om dagen. Jag behöver inte lägga så mycket tid på att förbereda mat och hålla på hela tiden, utan kan göra det som alltid ska under dagen och sen äter du på tidiga kvällen och så räcker. Mm. Och det är ju jättebra att var och en kan prova sig fram till vad som passar den. Men om man lever i en familj så måste man väl anpassas efter varandra. Precis. Och då är det ju naturligare att man äter åtminstone 2 eller 3 gånger om dagen. Men mer än 3 gånger om dagen behövs det inte alls. Ja. Och så kan vi planera in det där. Så att har man familj till exempel, då kanske man åtminstone äter middag med familjen. I alla fall. Så man inte fastar över den också kanske. Ja. Och speciellt om man har barn. Det kanske inte är det optimala för dem att äta bara 1 gång om dagen. Nej, utan exakt. Äta 2-3 gånger om dagen i alla fall. För att det här skulle ju min nästa fråga handla om då. Att vilka bör inte fasta? Och ja, barn är ju en sån grupp givetvis. Ja. Är det några fler som du anser inte bör fasta? Ja, de som är underviktiga och magra, de kanske inte ska fasta så mycket. Ja. Och gravida. Ja. Och de som är sjuka, som har en tärande sjukdom till exempel. Ja. Kanske heller ska fasta. Ja. Det vet vi inte. Är man sjuk, en metabol sjukdom, så kanske det är bra att fasta lite grann. Ja. Men, jag såg en sån här dokumentär på nätet, det var ett halvår sedan, om det var just en sån här fasteklinik i Ryssland någonstans. Mm. De tog in folk som led av astma och metabola sjukdomar och som hade artros och ledsjukdomar och mycket annat. De fick vattenfaste i 21 dagar, många av dem. Och många av dem var helt fria från sina krämpor efter. Mm. Mm. Så att det gäller att testa sig fram. Ja, det är inflammatoriska sjukdomar alla de där. Och, ja. Och det blir antiinflammatorisk behandling att låta bli att äta sånt. Ja. Och. Men sen är det ju också, om man fastar så bildar ju kroppen mera kortison. Mm. De dämpar då inflammation. Ja. Och det har ju fasteförespråkarna förut, så de tyckte ju väldigt på det och att de blev så mycket friskare. Men det är det att det går ju inte att leva så. Man måste ju börja äta igen sen. Ja, så dör man, annars dör man. Och då blev de ju sjuka igen då, om de åt den normala kosten. Så det handlar ju om att man ska äta lågkolhydrat och nyttiga fetter när man äter. Ja. Och ja, jag tror att vi har gått igenom allt vi behöver just den här delen. Jag tänker att vi går över till den här sista fasen av det här samtalet och... Det är ju då det här svåraste, jag sparar det svåraste till sist som jag säger. Men hur ska man göra för att nå ut med sån här information till folk? Jag tänker att det är ju den riktiga utmaningen. Få folk att kanske utmana sina nuvarande föreställningar om kost och kanske det de äter. Ja, det är jättesvårt. Ja. Från början, jag liksom de flesta andra tyckte ju från början när man insåg det här att det var ju bara att gå ut så mycket som möjligt så skulle folk förstå. Mm. Men det gör de ju inte alla gånger. Nej. Det är bara vissa som förstår. Så att, och jag tänker att vi måste ju liksom vara ihärdiga, envisa att tala om det vi vet. Informera. Mm. Inte ge upp. Och det är ju att informera folket. De som är drabbade av det här. Och så får de ju sprida det sinsemellan. Om någon som är sjuk provar och upptäcker hur bra det är och berättar för sina vänner och bekanta. I den mån man orkar. Ja. Så man möts ju då hela tiden av motståndet och folk som säger att det där är jättefarligt och så. Så det är många som har gett upp. De äter LCHF men
berätta det inte just för några andra. Ja, det här är kanske det svåraste. Det är jättesvårt, men man får se det på lång sikt och bara fortsätta och kämpa på. Ja. Det viktigaste egentligen är det är ju att ändra på de officiella kostråden. Mm. Och det är det som är jättesvårt, för det är ju de som har verkligen förankrat sig i, kedjat fast sig vid de tidigare kostråden. Och får de att ändra på det, det krävs ju liksom ett väldans tryck underifrån. Ja, och det tänker jag också på alla myndigheter som har lobbyister från både läkemedels- och livsmedelsindustrin. Mm. Tänker jag, de kastar man ju inte ut i första taget, utan det måste ju, så att säga, myndigheter måste ju nästan byggas om från grunden för att det här ska gå. För att det är så infekterat. Ja, det är jättesvårt. För det är de som sitter på alla resurser. Ja. I industrin, och det är ju hela etablissemanget. Så att vår enda kraft är att vi blir många som kan ställa krav och äta oss friska på egen hand. Precis, och som vågar, så att säga, stå upp för det också och inte backa undan när man får, så att säga, stormvinden emot sig. Mm. Och det är lättare sagt än gjort, men som sagt, ju fler man blir, ju fler som vågar stå upp och säga, men det här fungerar, testa själv. Mm. Det är kanske det bästa man kan göra, be folk testa själv. Om det en vanlig sak som, det är ju liksom lagstiftning, och nu är det ju krafter då att de ska förbjuda eller höja priset väldigt på animalisk kost. Ja, jag vet, det är vansinnigt. Ja, och det kommer ju gå ut över vår hälsa, speciellt vi som är metabolt sjuka. Det är fruktansvärt om vi ska hänvisas till att äta bara kolhydrater. Ja, och man gör ju det ganska svårt att, så att säga, producera animalier i Sverige, i och med att det är mycket skattepålagor, byråkratiskt krångel. Vi har EU som det blir jättebilligt, det blir billigare att importera kött från, alltså, 4 länder bort än att köpa det från gården som ligger 2 mil bort. Då är ju någonting som är galet. Mm. Ja, så svenska bönder har det ju väldigt svårt i konkurrensen med importerat billigt animalisk föda. Ja, precis. Och det är ju, så att säga, näringsmässigt är ju det svenska köttet överlägset det billiga importerat. Ja, för att vi har ju en bättre djurhållning i Sverige. Vi har ju mera lagstyrning av uppföljning av boskap och så att de blir mindre förgiftade. Ja, så det skulle kanske också kunna vara något att få folk att handla mer lokalproducerat, handla mer svenskt. Mm. Det kanske är bättre att köpa 0,5 kilo av det dyrare svenska köttet än att köpa 1,5 av det där irländska eller holländska köttet som är fullt med antibiotika och knappt har några näringsämnen kvar. Mm. Men om man ser på lång sikt så har det ju ändå hänt ganska mycket. Mm. Det finns många över hela världen som har insett mer och mer av det här. Och arbetar vidare i sina egna länder. I Sydafrika är det ganska mycket. En som heter Tim Noakes som har jobbat med det här. Australien är det ju väldigt mycket arbete. USA, Storbritannien. Det är väl de länder som har mesta inslaget av LCHF och ketogenkost kallar man det för. Och karnivor och allt vad det kan tänkas heta. Ja. Mm. Så att det händer ju mycket. Och det är ju många människor som inte hade en aning om det här förut som har insett det. Ja. Ja. Sen är det ju bara frågan om hur etablissemanget kommer att styra. De gör ju censur på internet nu så mycket de kan och vågar. Och gör ju allt för att vi ska bli tysta. Ja, och det är förfärligt att det ska behöva vara på det här viset. Men för att nu veta var man ska få rätt information. Skulle du kunna säga vart ska man gå in på för sidor om man vill hitta till exempel dina böcker? Eller ditt material, så att säga. Har du någon hemsida man kan gå in på, eller rekommenderar du andra, några andra profiler? Ja, jag har ju en egen blogg då, som jag läser om min hemsida. Och den heter ju Dr. Dahlqvists LCHF-blogg.
Ja. Sällan jag tittar på namnet på det där. AnnikaDahlqvist.com. Eller? Är det SE? Jag vet inte. Man kan söka på Google på Annika Dahlqvist, så brukar min blogg komma upp där, så man kan trycka på det. Ja, vi kan länka till den också. Ja, i beskrivningen efteråt. Så. Ja, och så har jag skrivit några böcker då. Det gjorde jag mellan 2008 och 2011. Ja. Gav jag ut 7-8 böcker. Som var då, först var det ju bara text. Och Dr. Dahlqvists blogg hette den andra boken. Nej, första boken hette så. Dr. Dahlqvists guide till bättre hälsa och viktkontroll heter den andra boken. Och det är väl en som jag och många andra tycker kanske är den bästa boken. För där står ju precis om LCHF. Och det mesta, det är klart att det har hänt saker och jag ändrar lite åsikter och sådär. Ja. Men det mesta stämmer ju i den boken. Och sen har det varit kokböcker och med också text om LCHF i de följande böckerna. Så det kan man ju söka på internet då, på böcker och ja, på Adlibris och Bokus till exempel. Men de flesta av de här böckerna är ju utsålda och det anses inte finnas någon efterfrågan, så att de trycks inte upp mer, så att de kommer ju att ta slut. Det finns ett par kanske på antikvariat och sånt i framtiden. Så det var bloggen och det var böckerna. Och sen finns ju då hemsidor och ja, olika ställen på nätet. Och en viktig sån, det är ju Diet Doctor. Ja. Kostdoktorn heter han först, nu heter han Diet Doctor. Som har ju bildat ett företag med många anställda och som håller på med det här i både på svenska och på engelska och på spanska. Vet du om det är några fler språk? Nej, det är de jag vet om också. Jag har faktiskt kollat på hemsidan också. Den kan varmt rekommenderas. Väldigt kort, koncist och raka rör. Det är inga konstigt. Och finns massor av filmer och texter av olika slag där. Så att det där kan man gå in. Och man kan vara medlem på Diet Doctor i en månad gratis. Ja. Och pröva sig fram. Och så sen betala då om man vill fortsätta efter det. Och så sen finns det ju massor av utländska sidor om det här också. Det finns ju hur mycket som helst. Ja, det är bara att söka egentligen och du hittar hur mycket. Man hittar hur mycket som helst om man börjar, för att följa länkar där och dit. Och precis. Ja. Men kan börja med Annika Dahlqvist här. Ja. Om ni är osäkra. Ja. Då vet ni vad ni får i alla fall. Och att det är beprövat. Och då frågas ju ofta efter vetenskapligt underlag. Mm. Där finns ju till exempel på Diet Doctor, har han väl en hel kapitel med olika länkar till olika forskningsstudier. Och det är ju så att de här fettsnåla kostråden, finns inga riktiga vetenskapliga studier som visar att det är bra. Medan det finns massor som visar att lågkolhydrat är bra. Och ändå så fortsätter de att säga att det finns inget vetenskapligt underlag för LCHF. Mm. Och det är ju bara trams. Att säga så. Ja, uppenbarligen så fungerar det så pass bra för många att Och inser man det, att det finns inget vetenskapligt underlag för att säga att deras kost är bra, då kan man ju börja med fritt mod prova själv utan att vara rädda. Ja, exakt, det är liksom bara fantasin som sätter gränserna, och våga testa lite. Det är ett budskap som jag vill få ut, att var inte så rädd, utan ta lite i taget om du är osäker. Sen kan du alltid stega upp det lite till. Du märker att något fungerar. Ja. Och det finns mycket. Man kan söka om man vill äta någon speciell rätt. Mm. Lasagne eller något. Så kan man söka lasagne LCHF. Mm. På Google. Så då får man ju upp hur mycket receptförslag som helst. Ja. Och LCHF behöver inte bli tråkigt. Det är många som säger att det är så tråkigt och folk klarar inte av att fortsätta så. Men är man motiverad och inser att ens hälsa påverkas positivt av att äta LCHF, då kan man försöka lite till att äta så. Och så vänjer man sig ju. Ja, det finns mycket roliga kokböcker i ämnet. Så att, som sagt, bara kolla sig omkring. Och där kan du få mycket nya tips och råd på hur du kan göra det roligare. Det blir inte roligare än vad man gör sig. Nej, precis. Och med de orden så får jag tacka dig,
Dr. Annika Dahlqvist för att du var med oss idag och oss här på Education for Future. Vi hoppas verkligen att du vill närvara i framtida program som kanske är lite mer specialnischade. Ja, jättegärna. Så att tack, tusen tack för din medverkan idag. Och tack för alla er som tittar och lyssnar på det här intervjun, eller samtalet ska vi kalla det. Jag heter Kurt Eriksson och jag tackar för mig och Education for Futures vägnar idag. Tack ska ni ha. Tack, tack. Education for Future, som arrangerar den alternativa bok- och mediamässan, är en ideell förening som verkar för byggande av kunskap och gemenskap. Det är tyvärr inte gratis och vårt arbete är beroende av stöd från er som uppskattar det vi gör. Om du vill stödja oss så finner du information om hur du bäst går tillväga på www.educationforfuture.se.